Melissbe. Okej, hej allihopa. Titta vad vi har idag. Vi har tandläkare Lera som vi ska lägga idag. Det är liksom från öppnaren. Wow, titta fin! Oj, filmen. Jag kan göra också. Det är easy peasy lemon. Okej, det är easy peasy. Titta, det finns så här. Och en batteri. Åh nej, de måste ha batteri. Men, titta många grejer. Okej, det här är en påse. Jag fixar det. Åh, det är spruta till tänderna. Okej, nu måste vi bara sätta igång den. Okej, jag kan visa dig. Det här är en rulla. Den här rullar till om man har en kaveri. Och de tänderna är sneda. Du måste sätta den rätt. Kom igen, sätt på. Och pappa ska säga den här ska ha batteri. Har ni aldrig fått en sån här? Jag måste ha hjälp, jag måste ha tänder! Han måste ha tänder va? Okej, den här är till att tänder. Jag måste ha tänder! Be patient! Jag tappar många saker på golvet. Den här tappar jag. Okej, gapas ut. De har paket. Ja, jag fick upp den. Jag ska lägga den ner, men inte på den sättet. För att en måste fixa den här. Men vi har inte så mycket att göra. Så. Yes, en till. Vi har en till. 2 stycken. Man kan lägga i kaveri, så man kan också. Det finns kaveri. Jag kan inte säga det. Och ni kan det, like och subscribe och fråga mina frågor. Vilka ni gillar. Gillar alla. Jag vet att ni gillar Gavi mest. För jag hade Gavi på båten och den var så stor. Och den var så cool. Och vi hade det i mitt rum. Men denna gången ska vi ha det utomhus. Okej. Titta vad som händer med det. Men det var lite roligt att den här kommer med batteriband. Ni som är nya familjen, fortsätta likea om ni inte gjort det. Och like, subscribe och dinga. Vi har 2 vita. Vad är? Har den mamma på golvet? Hallå, vad finns den? Vi låtsas den i steg. Vänta, här är den. Så. Nej, Sella. Det är bara nu kommer äntligen börja leka. Vi måste titta och se dina tänder. 1, 2, 3. Öppna din mun. Tack så mycket för en tand. Vi måste ha det uppe. Varför? Varför fick jag nej? Det är nästan delicious. Okej, vi måste göra mer tänder. Oh my gosh. Okej, nu måste vi ha den här. Green. Vi måste nog göra en ny tand. Åh nej. Jag tror det kommer inte av. Vi måste ta ut den. Men först måste vi ta en spruta där på. Där. Vi måste nog ta ut. Jag måste göra en ny. Ja. Först ut till. Jag ska bara packa ner alla de här. Jag ska packa ner allihopa. Bye bye. Varsågod. Resten går in här.
kanske borstar undan, men jag kommer tillbaka. Jag kommer inte tillbaka. Glöm inte att borsta tänderna. Melissbe.